Och välkommen till ett nytt avsnitt. Just nu är vi här med mitt garage och vi ska åka och montera mer arbetsbelysning. För så här är det, ni som följer mig på Instagram, ni har ju säkert redan fått en liten förhint om det här. Men för er som inte gör det, så jag berättar ju inte allt om det här samtalet som jag hade med killen på Nordic Lights. Och då ska ni få höra. Det är egentligen två grejer. Nummer 1 är att vi ska montera det som ligger i den här lådan. Ser ni? Ska montera det på en grävmaskin. Och det här är ju då alltså, jag vet inte ens om den här serien går att få tag i än. Men så där heter den, Scorpius Pro 3500S Glare Free. Och det jag vill säga med det är ju att han frågar ju mig, de här lamporna har jag ju fått för att prova ut då. Det är ju mer kräm i de här, funkar på exakt samma sätt som de lyserna jag har bakåt på min grävmaskin. Och ni ska få se, vi ska ta fram en lampa så får ni se. De funkar på exakt samma sätt och det grejen med de här är ju att de är ju bländningsfria. Och jag tror ju någonstans, var fan ska jag ha den här? Så där kanske. Jag tror ju att sen det här med LED och allting kom med i bilden, så tror jag ju att bländningsfria är som nästa steg. Att bländningsfria är nästa steg i utvecklingen. Problemet är, och varför jag fick de här för att testa, det är ju för att han helt enkelt frågade mig om jag vet av någon maskin. För det här med bländningsfria, det funkar jättebra. Men problemet är ju att de har ju varit lite svag i styrkan när de just de surrar mycket om en sån här cut-off line. Och de här, helt ärligt, jag vet inte, men ni ser. Jag hade velat ha de här på min grävare. Men det går inte. Och jag ska berätta varför. Det är för att min generator blir lite ledsen om jag hänger på tyngre lampor än vad den faktiskt just nu har. Men jag tänker att jag ska visa er lite grann. Så här ser den ju ut. Den är ju exakt som... ser ut exakt som 445an. Bara det att den... Och jag fattar inte hur det här går till. Den är ju då... Alltså utseendemässigt är den exakt likadan. Men invändigt är ju den stora skillnaden. Den här är ju då helt bländningsfri och ska fungera och ha som en arbetsljuslampa framåt. Och det är ju riktigt jäkla fascinerande. Och något som jag verkligen aldrig sagt till er. Och det här bör jag ju kanske säga nu. Man kan väl på något sätt säga att det här blir någon form av ambassadörskap för Nordic Lights. Men grejen med det, och det har jag ju sagt tidigare i den här kanalen. Och det är ju att allt som jag nu det här är ju inget betalt samarbete, utan det är ju mer bara att man är ambassadör. Jag vet inte exakt vad jag ska säga att det innebär. Men jag kör ju med deras produkter för att de är skitbra. Och de görs i Finland och de görs ju med kunden i fokus och de är riktigt robusta. Vi ska faktiskt ta och jämföra mot en originallampa som jag hade på min grävmaskin tidigare. Men med det sagt så vill jag även att ni ska veta att allt jag säger här i kanalen är saker som jag står bakom, produkter som jag pratar om. Det är inga betalda samarbeten, utan det är ju bara sånt som jag genuint tycker är bra produkter. Och varmt rekommenderar till er som ni vill prova. Och just det här med belysning, det är en hjärtefråga för mig, för jag gillar belysning. Och med handen på hjärtat, utöver maskinstyrning, så skulle jag säga att arbetsbelysning är väl det enda som är vettigt att uppgradera på en maskin som faktiskt har någon form av funktion. Alltså huset. Jag tycker det här är skitsnyggt. Ser ni hur det ser ut? Djävulskt stilren design, det gillar jag ju enormt med de här lamporna. Jag sa det även till honom att jag personligen uppskattar. Jag gillar ju blink och att det ska vara dioder. Men som på min grävmaskin där jag har 20 lampor framåt. Det som är väldigt poppis idag är att det är någon form av positionsmarkering eller att det kan vara blixtljus i de här. Jag tycker om att Nordic inte har hakat på den trenden, utan att de kör med ett stilrent lamphus med en riktigt robust design. Ja, det gillar jag. De sticker som ut för det ser väldigt stilrent, det ser väldigt vuxet, väldigt moget ut. Jag ska även ta och berätta att de här är ju, jämfört med de som jag har bak, så är de här på 52 watt. De jag har bak tror jag är typ på 28 eller 30. Så ju mer kräm i de här. De här har, nu har inte jag läst på så supermycket om just den här. Men den har 900 lumen mindre
N445. Jag tror det har att göra med att de har en cut-off line som gör att lite av ljuset försvinner. Inte helt säker, ta min orden på det. Men jag tror som i det här fallet så med Nordic Lights behöver man aldrig fundera på om ljuset, alltså det som står i specifikationerna, det är ju väldigt ärligt. Här har vi från det när jag monterar mina 50 watt. De här är på 52 watt, stod där någonstans. Eller vad det här stod? Jo, 52 watt. Det som är nice med Nordic är ju att de svamlar ju inte när de kör deras ljusbild. Och något som är väldigt bra, det här visste jag faktiskt inte. Jag sa ju det, den enda synpunkten jag haft är att lamphuset är lite väl stort. I alla fall för att montera på en kompakt Volvo-maskin. Så hade man önskat att det fanns lite andra alternativ att lösa det här med. Men det finns, kan ni få se. Här har man. Då kan man byta ut foten om man skulle behöva ha en större fot för att kunna vinkla och vrida med. Jag ska ta med de här ut. Och grejen varför jag ska prova ut de här då, det kan ju vara värt att säga. Det är ju för att de här är en ny serie, de kom i oktober. Hade jag vetat att de här kom hade jag nog gärna velat ha dem på min. Men sen känns det också, jag är så himla nöjd med det belysningen jag har. Och jag har ingen egentligen behov att ha bländfritt framåt på samma sätt som Nordic Lights vill prova ut där. Men då vet jag en grävmaskin som var en bergtäkt som har behov av det här för att kunna visa upp. Och det är ju en optimal, också en tung miljö för lamporna att arbeta i. Så då ska han få prova ut det här och få säga vad han tycker och tänker. Och det tror jag kan bli jävligt kul. Jävligt kul. För att få veta. Jag vet ju att de här kommer funka bra. Nu har jag satt upp så här. Det här är ju en originallampa som satt på min 235. Och det här är ju då 3500 S. Vi tar och kollar på den här. Den är väldigt slim. Väldigt liten. Och så kollar vi på den här. Jag sätter dem så här. Det är en jäkla skillnad. Det här är ju som så här kylflänsar och grejer. Det ni kanske inte vet, och det här visste inte jag. Nordic kör ju med, de har ju den här designen. Och det är ju, man känner ju en jäkla skillnad. Det här är ju aluminium. Här har vi ju plast. En jävla kvalitetsskillnad. Men det jag inte visste var att de här har ju max 2 års garanti. Nordic, de lämnar 5 års garanti på sin lampa. Och han sa det när jag pratade med honom. Och det märkte jag på en annan grävare jag hade. Som hade också ganska premiumbelysning. Att den, efter ett tag så drog lamporna med ström för att den började skjuta säkringar. Killarna på Nordic Lights, han sa till mig att det spelar ingen roll om du startar de här lamporna första dagen eller om det är efter 4 år. Så ska du ska ha samma kräm som du hade första gången du tände upp de här. Och det tror jag faktiskt stämmer. Och jag har provat ett annat märke, inte just de här då. Men efter 2 månader så fick man fukt in i här. Och dioderna började fungera markant mycket sämre. Jag har aldrig märkt av det med Nordic att de har liksom tagit in fukt någonstans. Och skulle de ta in fukt så är det ju som sagt, de lämnar ju 60 månaders garanti på sin lampa. Som dessutom är stöt- och vibrationstålig. Så det tycker jag är jävligt bra. Men nu ska jag inte jag ska nog inte ta och surra så mycket mer om detaljer. Men jävligt kul att få prova ut det här. Och jag är ytterst tacksam för det här. Att man får möjligheten att göra sådana här grejer. Det är ju svinroligt. Speciellt när man tycker belysning är kul. Men det skulle jag väl säga är. När vi då börjar tala om liksom de här skillnaderna. Att huset är helt i aluminium. Siffrorna på deras lumen och watt och grejer. Att det, liksom, det är schysst. Det vet man att det här är något som man utgår ifrån. Jag ska se förresten om jag kan infoga en bild på det här med cut-off line så ni fattar vad jag menar. Det hade varit lite coolt. Och även att jag kanske lämnar en länk till de här så kan ni läsa på. Jag är som sagt inte så superpåläst. Något som jag märker nu är att jag har de där skruvarna för mig sitter på framsidan. Mina lampor, det märkte jag var en liten skillnad. Men jag tror det är det som är grejen, att man ska kunna säga att det här är mer premium än det här. Ja, ni ser ju. Som sagt, man vill ju att belysning är något som jag tycker, ja men som jag sa där, att utöver maskinstyrning så är väl det här som är mest värt att uppgradera på en maskin. Ja, men det ska bli kul att prova.
Så nu har vi ju gått igenom lite grann av vad skillnaden är. De här är ju som den största skillnaden, att de är bländfri. Och hur man får den tekniken att fungera, det förstår inte riktigt jag, men jag tycker det är väldigt coolt. Och som sagt, jag hade jättegärna velat sätta de här på min grävare. Mest för att det ska se enhetligt ut, för den här lampdesignen är sjukt snygg. Men nu blir det inte så, och det är ju helt fine. De här som jag har 415 bakåt, de funkar ju till mitt användningsområde superbra. Men det ska bli jäkligt fränt att se om man faktiskt kan sätta de här framåt och ha fullgott arbetsljus. Det blir väldigt intressant. Jag är ganska taggad på det här. Om det är pisskallt ute så är det ju jättefint och en bra dag för att filma. Så jag tänker att vi kör på det och så tar vi det sen. Jag hoppas ni verkligen förstod att sen är ju smaken som baken det här med, jag gillar när det är stilrent. Jag menar som sagt, jag har 20 lampor framåt. Hade jag haft en diod i varje så hade det blivit som en cirkus. Vissa kanske vill ha det så, och det är ju inget fel. Men jag tycker det är snyggare med stilrent, och sen så när man sätter dem på mittexbågarna så det blir... Ja, men nu ska vi ta och åka iväg och börja montera och filma. Fördelen är att jag ska bara filma, jag ska inte montera något. Så det blir bra. Vi syns på en stund där. Hej! Hörrni, vi har ju tagit oss ut nu. Det är den här grävan som ska på sig. Den är ju lite större än min. Men jag ska säga, problemet med den, eller det är inget problem. Men han har ju Nordic Lights, men de här bländar ju, de är ju bra kräm med de här. Så grejen är när han står och ska lasta en dumper så måste han alltid släcka ner just de lamporna då, till exempel. Och så blir ju de här lyserna nu framåt i grävet, så det kommer ju bli helt perfekt. Det är jävligt fint här idag. Vi är ju högst upp i en bergtäkt. Det är ju svinkallt, men det är ju jättefint att filma i. När vi ska börja, jag tänkte jag ska rigga upp någon kamera så kanske jag skickar upp drönaren. Hörru Martin, din motvikt är ju mitt huvudhöjd. Va? Motvikten är ju min huvudnivå. Ja. Jag är van att ha den vid knäna. Nej, det är ju 145 under motvikten. 1,5 meter ner till backen från underkant motvikt. Det är fan sjukt. Ja, men vi kör. De här ska vi ju ta och flytta om. De här ska ju hamna på sidan. Det här är ju alltså 445an, tror jag. Fast en svagare version. Det är ju bara 35 watt. Jag vet inte om ni får in det här i fokus, men 35 watt. De hamnar ju på sidan. Och de här är ju, grävarna här är från 2017. De här har ju suttit sedan dess. Så det börjar vara 9 år. Och funkar perfekt än. Ni vet ni hur man ser om det är en kille som kör katt. När det är minus 27. Alltså i träskor. Ja, det är fan vad kallt där. Men kolla här. Nytt och fräsch. Jävligt fräsch. Och den här maskinen hade ju Nordic innan. Så den hade ju som färdiga fästen redan. Och det var ju bara plug and play. Gammalt mot nytt. Det är jävligt spännande det här. Har du några frågor? Och som sagt. Jag sa ju det här att det här ambassadörskapet, eller vad vi ska kalla det. Jag sa ju det även till polaren min här att och det vet jag ju att det är ju Nordic Lights väldigt mån om. Att de vill ju höra om det är bra på riktigt. De vill inte ha en förskönad sanning och få sälja, utan de vill ju att man ska... De vill ju sälja genuint jävligt bra produkter. Och det är ju det vi ska göra här. Och det är därför jag gillar Nordic så jävla mycket.
Hörrni, nu har vi, eller jag har inte bytt en enda lampa, jag har försökt filma. Jag har aldrig filmat när det var 27 minus tidigare. Och fördelen nu när vi har gjort det här, det är att nu får man en fantastisk privat rundtur på jävlar i täkten här. Den har ju expanderat något så kosmiskt, den här bergtäkten. Nu ska vi åka runt och kika lite och så tänker jag att det får väl gå någon vecka och så får vi väl ta en liten recension på de här lamporna, hur bra de var eller om de inte var bra överhuvudtaget. Men det får ju tiden utvisa. Vi böt alla utom en för att då var man tvungen att krypa ner i en låda utan handskar och det är jättekallt. Men nog om det, jag ska försöka klippa ihop något vettigt av det här. Efter vi har utforskat det här färdigt så ska ni få vara med på hur det har gått till. Och fördelen med den här grävan var ju att på min Volvo var jag tvungen att polvända varenda kontakt. Den här katten har ju den har förmodligen varit utrustad med Nordic Light, alltså från det att den var ny. Så det var ju egentligen bara plug and play. Det var jättesmidigt. Så enkelt borde det alltid vara. Tur man har Rocksteady på kameran, för det skumpar lite grann. Ja, men hörni, tack för att ni har kikat och glöm inte bort att gilla och prenumerera på kanalen så gör vi kanske fler sådana här grejer framöver. Det är ju svinroligt. Men hörni, ha en bra dag så hörs vi.